Och jag är klar att spela, så vi sätter helt enkelt igång och så kör vi Conquest. Vänta. Conquest, ja. Yes, jag var bara lite osäker där om jag hade valt rätt spelläge, men det får vi väl övertyga oss om att jag har gjort. Vi får hoppas! Annars får vi helt enkelt fortsätta och köra enligt traditionerna. Jag har i alla fall... Checker! Ja, jag har checker! Så, då ska vi skapa en liten stridsgrupp som kan göra underverk och vara lite trevliga. Till skillnad från den sortens stridsgrupp som är otrevliga då, men... Ja, sådana där stridsgrupper, de tycker vi inte om. Nej, du har ju en tendens av att fullständigt ogilla mina stridsgrupper, men... Ja, men det är väl smällar jag får ta. Ja, du, det är bokstavligen smällar du kommer få ta. Det är inte ens en... Nu ska vi inte vara såna. Jo, vi ska precis vara såna. Vad är annars meningen med att ha en stridsgrupp om den inte ger smällar? Aj då, nu hade jag glömt någonting viktigt, men... Det känns som att just det där lilla viktiga får... Vi tar och hantera på vårt sedvanliga lilla vis. Det vill säga, vi kallar in det i efterhand och hoppas på det bästa. Så, jag är faktiskt klar. Då antar jag att du kan trycka på din lilla elaka knapp. Den där lilla elaka knappen som startar tidräkningen så att du känner dig pressad på tid, eller? Ja. Check. Igen. Ja. Det här var ett världens dåligaste ordskämt. Jag tror till och med det klodde Obamas ordskämt där han står och benådar kalkoner. Karn tar inte det jobbet seriöst och det märks. I princip hela hans deklaration medan han håller på med kalkonen är ordskämt av det ena eller det andra slaget. Det är väl lite Obamas grej. Ja, och man måste ju faktiskt uppskatta Karn för det faktiskt. Enligt era order. Fan, det tycker inte jag om. Det här känns lite som lite omvänt faktiskt, om man tänker sig hur det brukar se ut. Ja. Jag är idel öra. Snygg stand på honom, Mark. Vad sa du? Du fick en bra stand på honom. Ja, dessvärre fick jag inte ner honom, vilket jag hade velat. Nej, du sänkte en av dem, men... Jag såg bara en i och för sig, men okej. Okay. Ammunition. Ja, det är riktigt. Du kommer... Jag kan ha tänt eld på liksom mindre. Fan också. Det där tycker inte jag om alls. Som tur är så har jag metoder för sådant jag inte tycker om alls. Luftrummet. Ja, men det är liksom... också lite min grej. I am aware. Det kommer att regna på landskapen. Någon som vill åka taxi? Jag inser exakt hur van jag är vid att du har arméer av kyrkas. Därför att jag lät verkligen inte det där flygplanet stanna längre än absolut nödvändigt. Det var någonting... Ja, just det, där ja. Väntar på nya order. Förstår det. Skynda på, vi har bråttom.
Vi rekognoserar i området. Things of history. We turn from home. Om fienden är nära. Om fienden är nära, är vi det också. Till en tjänst. Vilket är rätt dumt översatt med tanke på att det de säger är om fienden kan se, är kan nå oss, kan vi, eller om vi kan nå fienden. Ja, men det är detaljer. Jaha, du var där. Det förklarar saken. Ah, ja. Jag har mina metoder för vart tjeckoslovakierna befinner sig också. Den saken oroar mig inte överdrivet mycket. Man ska inte hetsa upp sig själv i onödan. Som Newt Scamander säger, att oroa sig är att lida två gånger. Så fel har de inte. Det är fina små fordon du har där parkerade vid fabriken. Hente! Vad är det för ljud jag hör? Jag hör någonting som låter som en blandning av en fläkt och en jetmotor. Ja, det är tyvärr min datorfläkt som inte tycker om det. Okej. Tar med de stora kanonerna dit. Åh herregud, det där var det mest cringe-värde jag någonsin hört den svenska armén säga i det här spelet. Och det var, ta med de stora kanonerna dit. Lite som att han är lite överraskad. Ja, min favorit är fortfarande översättningen på artilleriet. Det är lite klass, det var som annars bara hade varit ett slagsmål. Fast där är faktiskt leveransen det som är det roliga, hur han säger det. Inte vad han säger, men liksom... Alltså, ja. Du må ha jaktflyg, men jag har Viggens. Ja. Jag tror att det är liksom hela sammanfattningen av... Jag behöver inte säga så mycket mer än så. Behöver någon Nej. Fast du lyckades få en av mina helikoptrar. Jag är inte riktigt övertygad om hur, men... Ren ondska. På tal om ren ondska, din gamla vän är på väg. Nej. Det var inget snällt. Vad sa du? Så det var inget snällt. Jag brukar inte vara snäll med dem där. Det trodde jag faktiskt att du kände till vid det här laget. Sant. Koordinaterna. Låt dem smaka. Ja, det är så det funkar. Så länge du... Varje poäng du tjänar mer än mig på ett Aj då, jag tycker inte alls om det där artilleriet och dess kaliber. Okej, så jag måste alltså tjäna mer poäng än vad du gör. Precis, det är lite här ute. Det är uppfattat. Någon som vill åka taxi? Och hittills gör jag väl det. Nej, det gör jag inte. Du tjänar ett poäng mer än mig. Ja, just det, för punkterna är värda olika mycket. Oh, crap, nej. Ju större, desto bättre. Okej, jag är faktiskt lite stolt över min relativt snabba reaktion på det där. Faktum är att jag inte klagar alls. Alltså, din fläkt låter som din dator klagar över vad du...
vad du utsätter den för. Ja, jag vet, jag kan inte göra så mycket. Det är lugnt. Jag finner det mest underhållande än någonting annat. Jag är så van över att få upp destruction poäng som bekräftelse på att jag skjutit ner någonting. Det är lite roligt att inte få det faktiskt. Alltså här tog vi ju då lite förluster som jag inte vill ta. Jaha, det där var ju osmart av mig, men vi får korrigera. En bra spanare är en död spanare, säger jag. Jag tog faktiskt en sida ur din bok. Ted Eld. Ja, men precis. Napalm never goes out of style. Artilleriet ger lite klass till vad som annars bara skulle vara ett slagsmål. Men lägg ifrån er era RPG-7-or, annars kommer det någonting smälla. Kom, det smäller hit. Jag säger inte att jag inte varnade dig. Vi är på väg. Nej. Men ändå. Jag vill verkligen påpeka, jag varnade dig. Skynda på, vi har bråttom. Behöver du ett par ögon till? Det är lite roligt att din fläkt aktiverar... aktiverar... Åh, oh, herregävlar, nej. Luftrummet. Aktiverar din... vad är det det heter? Inte push to talk, men röstläget. Ja, jag kanske inte borde... Jag kanske... Aj, fan! Helvetes jävla skit! Jag kallade inte tillbaka det där planet i tid. Och det ledde ju till domedagen. Hans motattack är oönskad. Minst sagt. Var vill du ha? Men varför hade du tänkt att hitta på nu, bara för det? Ett anfall, täckt av rök. Artilleriet ger lite klass till vad som annars bara skulle du vet att jag inte kan tolerera det, va? En delfin! Oj då. Jag tror inte mitt jobb kommer till...
uppskattar att jag dödar delfiner, men... But what can you do? Precis. Enligt era order. Robot 56 bild. Land innan lilla skott. Vem ska skjutsas? Översikten över stridsområdet ser bra ut. Jag vill inte ha dig i skogen där, så jag hade tänkt att uppmuntra dig att lämna den. I don't see why not. Men jag har åsikten av att det börjar bli farligt nu. Ja, men bra. Även om vi har 10 minuter på livet. Jag vet inte riktigt om jag kan hålla med om att det börjar bli farligt nu, men jag litar på mina soldater i det här. I den här frågan, faktiskt. Vad kan infanteriet bidra med? Fan också. Jag tror att du fick in en rätt bra träff. Nej, där hade vi svaret. Har den tjeckiska faran för närvarande försvunnit från våra orosmomentaliska, jag vet inte riktigt var jag ska med den meningen ifrån, men helt alltid lätt. En bra spanare är en död spanare, säger jag. Nu gör du sådär igen. Jag vill se vad mina 1000 kilos bomber skulle göra. Tillräckligt. Dessvärre så gör inte dina 1000 kilos bomber tillräckligt. Vi har bra radarsystem. Och Robot 71 Skyflash är utmärkt för att skjuta saker som... ska vi säga... inte riktigt uppfyller sina potential. Alltså, jag beundrar visserligen ditt infanteri som försöker, men det där är infanteriunderstödsvagnar. Vilket innebär att de är rätt bra på att döda infanterister. Spanarna är redo. Spanarna är redo. Uppfattat. Aj då. Där hade jag tydligen missbedömt någonting. Linten hade missbedömt, men... nej, det kunde hanteras utan större missöden. En bra fiende är en död fiende.
Jaha, det var det som dina små helikopterar ägnades åt där. Jag är ledsen, men vi har faktiskt inga arbetstillfällen för tjeckoslovakiskt specialstyrkor här nu, så... En bra fiende. Han får faktiskt ta sig hem för kvällen. Till en chef. Utan oss är du blind. Varför drabbar det alltid mig? Jag inser att jag är lite för van att spela Conquest faktiskt. Jag är lite för försiktig. Spanarna är redo. Har du sett någon? En bra spanare är en död spanare. Utan oss är du blind. Skickade du precis upp någonting? Ja, det gjorde du. Det är nog bäst att jag skickar någonting för att bemöta det. Det blir ju trots allt bäst så. Ah, typiskt. Varför låter han så förvånad när han ber om order? Det är liksom inte order, utan det är order. Som om hela konceptet är främmande för honom. Det kanske det är också, vad vet jag. Vi är på väg. Jaha, där hade vi någonting. Det får vi omedelbart hantera. Artilleriet ger lite klass till vad som annars bara skulle vara sådär. Det var lite för mycket robotar, tycker jag. Alltså. God verkan i målet. Jag är inte kränkt att mina robotar bara... Låt dem smaka bli. Vi omdirigerar elden och bekämpar dem. Åh! Oh, är det dina små pansarfaustkillar jag har stött på nu? Behöver någon energi? Åh, oh, tack så mycket! Jag behövde dem där. T-62. Tur att jag har robot 56 bil. Fan också! Lansarna klarar sig verkligen inte mot modernt luftvärn. Det är dessvärre inte så mycket fråga om den saken, utan det är bara att medge ett faktum där. Jag har i och för sig ett litet ace in the hole. Låt dem smaka bli. Där hade vi lite stridsvagnar. Där hade vi en... något annat fint.
basbesättning. Välkomna. Fan också. Jag tror inte jag fick ditt flygplan dessvärre. Och du fick alla mina stridsvagnar. Jag är bara glad att mina jävla 1000 kilos bomber äntligen tillförde någonting till diskussionen. Ja, men precis. För det har varit en väldigt ensidig diskussion hittills, om vi säger så. Allt som är i luften ska vi spränga. Ah, det verkar som att mina robotar klagar över någonting. Jag tror det är existensen över ditt existensen på ditt artilleri, men jag borde ha lärt sig leva med det vid det här laget. Problemet är att artilleri är inte direkt en sån där sak man lär sig leva med, utan antingen så hanterar man det eller så tar det död på en. Det faller liksom inte riktigt under hela den här grejen, det som inte tar död på dig här där, utan det är snarare tvärtom. Det är liksom antingen så dödar det dig eller så dödar du det. Där var någonting intressant. Tillräckligt många för att skapa en besvärlig situation. Helvete! Vagnstrids! Och det visade sig att exponeringen för mina fallskärmsjägare var helt onödig. Du hade inget luftvärn som kunde ingripa, eller som ingrep. Du hade verkligen inte det. Nix. Dock så har du någonting annat jag inte är alls förtjust över vid en annan punkt på kartan, men det ska vi tala tyst om. Alltså stridsvagnar är all ära, men 9040 kan inte riktigt hantera dem. Eller ska inte det där vara omvänt? 9040 är all ära, men... Ah. Vi kan se mer där. Det fungerar att säga på mitt sätt också. Jag inser att det finns en hel del saker här som jag kanske borde försöka hantera innan jag upptar försvarspositioner. Objective Charlie has been secured by enemy. Upprättad
Med tanke på skjuta, gunnartilleri. Har du fortfarande såna? Åh nej. Nej, nej. Du får inte ha T-72. Jag har lagt mitt veto. Mina fallskärmsjägare ser till att vetot upprätthålls. Om fienden är nära, är vi det också. Inte Darkwing Duck då. Jag är faran som lurar i natten. Och framförallt så är jag faran som lurar över folk som inte klickar withdraw i tid för sina sur-22-år. Jag fattar inte vad han gör där ute. Jag kan ju för sig svara på det, men det där, kallar man in flyget för nära, så blir det till besvär. Och med besvär så menar jag då Viggenplan. Men jag hade inte tänkt att utmana ödet med eventuellt luftvärn allt för länge. Faktum är att jag hade tänkt att överlåta åt andra styrkor att han. Jag kan bara omgruppera detta. Eller rättare sagt, jag får omgruppera faktiskt. Jag attackerar. De har sett oss. Tjeckiska hända här, detta anfaller. Sådär, nu finns det lite mindre T-72 och jag kan genast känna mig bättre. Som sagt, väldigt ensidig diskussion här. Det är lite frustrerande, för jag har egentligen inte så mycket som kan hjälpa och kontra dina stridsvagnar där. Förutom min gamla trofaste RB-56-bil. Behöver ni lite mer eldkraft? Jag måste säga att jag är lite avis. Dina artillerister eller raketer verkar kunna träffa. Det är Amos. Jag har 4 av dem och de är riktigt jäkla bra. Alltså Amos är mer eller mindre en dubbelpipig granatkastare som vi egentligen hade tänkt placera på både fordon och båtar, men det gjorde vi aldrig. Vad jag använder just nu, det är en förmåga svenska försvarsmakten dessvärre inte har. Vad som dock gör Amos till väldigt roliga enheter att använda, det är att de för det första är för artilleri oerhört träffsäkra. För det andra så är de tillräckligt slagkraftiga för att kunna bekämpa många olika sorters mål. Och som om inte det vore nog, så har de rätt hög eldhastighet också. Så, Panzerkampf! Varför drabbar det alltid mig?
Fan, jag ska inte. Klart och tydligt. Klart slut. Var vill du ha? Fin MiG-23. Hej då, MiG-23. Kvar där alltså. Nej. Jag hade tänkt att göra andelen skog på den delen av världen mindre. Det är faktiskt lite underhållande att se hur lite bränsle vissa av de svenska enheterna faktiskt har. Inte mycket alls, alltså. Oh, jag fick luftvärnet! Och jag vet inte riktigt vad det är som skjuter på mina understödjande vagnar, men det är knappast någonting bra. Det brukar inte vara det när någonting som är ditt rullar in, faktiskt. Oh, skräpvagnar! Vad sa du om mina fina T-55-or? Skräpvagnar! Som tur är så har jag faktiskt en liten skräpaktig metod för att hantera skräpvagnar. Det heter, jag anropar din befälhavare och säger, kapitulera tjeckister! Det är inte långt ifrån. Tjeckistan är genomförd. Redo att utgå. Eller är det mer korrekt att säga, kapitulera era tjeckister? Båda funkar. Nej men, har han helikoptrar? Du vet vad vi har sagt om helikoptrar? Jag attackerar. Nej. Vi har sagt domedagen. Målet i sikte. Och vi har sagt JAS 9 Gripen alternativt jaktviggar. Men det där var ju otrevligt. Varför har du luftvärn där för? Ja. Varför skiter plågan i skogen? Påven skiter inte i skogen. Det är björnen som gör det. Ganska säker på att du har fel. Du är fel. Som tur är så har jag nog en liten leksak från Pavia som kommer vara väldigt... väldigt bra just nu. Behöver någon energiskyddsängel? Jag förlorade visserligen en viggen, men huvuduppdraget gick faktiskt rätt okej. Okay. Var vill du ha? Mi 4 mot helikopter 4. Vem vinner? Ah, där hade vi någonting som behöver utrotas. Målet i sikte. Understödjande eld från helikopterar. Det börjar bli farligt nu!
Ah, typiskt. Jag glömde skicka hem en Viggen. Resultatet var inte så snyggt. Någon som vill åka taxi? Det där hördes inte. Wow. Jag har inte fått ett enda victory point. Nej, jag märker det. Därför att det är helt omöjligt att attackera. Jag håller i fri inte mer om det. Jag har anfallit halv. Men varje gång mina hardened soldater med robotar försöker attackera så missar de åtta skott och liksom inte gjort av artilleri. Men när jag försöker stå anfalla och innan jag ens sitter där med spaningsgrupperna så blir de ner skjutna av... Ligger viss poäng i det faktiskt. Och då ska jag ändå ha en attackstyrka på... eller en accuracy på 45%. Vad kan jag säga? Svenskarna vinner landskampen. Jag tyckte om. Min helikopter ensam kvar, panikslagen. Oberoendes anfalla luftvärn med helikopter. Säger, hälsa frugan att jag älskar henne. Ursäkta mig, men du behöver säga vem du är. Jag kan inte liksom framföra hälsningen om jag inte vet vem du är. Redo att utgå. Nej, jag tror jag har däcket alltså. I alla fall tre saker. Hon har på Jugoslavien för jävlar. Det är ineffektivt luftvärn. Mina IR-styrda raketbilar har sämre än mina chilkas matematik. Total victory, ja. Det går nog inte riktigt att säga emot om jag ska vara helt ärlig. Nej. Ah, ja, jag kan inte annat säga en tack för god match faktiskt. Det här var rätt roligt för mig i alla fall. Jag hoppas det var det för dig också, även fast hur det slutade. Jag vet inte, för jag känner att varje gång av mina attacker har jag inte förlorat en attack än på att jag gör någonting fel, utan bara för att oavsett vad jag gör så är jag bara bättre. Ja, och under det här spelet så trycktes du dessutom tillbaka en hel del. Det var alltid du som var på defensiven. Ja, och varje gång jag försökte anfalla, liksom, mina gubbar dör ju så fort man börjar skjuta på dem. Men du lyckades ändå släppa dig. Jag lyckades släppa 1000 kilos bomber i ansiktet på mina killar. Utan att någonting direkt allvarligt hände. Jo, sådant är alltid frustrerande. Så jag kan verkligen förstå att det är störande med sånt händer. Jag har själv varit med om det än. X antal gånger, framförallt då, och det är ju dubbelt upp om det är liksom väldigt viktigt att bomberna träffar, flygplanet har kommit fram och sen så har det ingen effekt. Det är väldigt frustrerande. Nåväl, men då vet vi i alla fall att det här spelläget kanske är någonting vi borde hålla oss till istället för destruction, därför att destruction gör ju oss ännu mindre benägna att anfalla. Därför att om man dessutom förlorar matchen på att man förlorar enheter, men då vill man inte riskera sina enheter. Nej. Nåväl, jag får tacka henne för god match i alla fall, så får vi se när vi spelar nästa gång. Ja, vad ska du göra nu? Nu hade jag tänkt att antagligen sätta mig ner med Free Space eller någonting annat. Okej.